Det här är Coronaveckan som gått. Vi kommer prata den här veckan om de stora mängd tester som har gjorts den här veckan. Kanske har du också upplevt själv att du försökt göra test men inte fått. Och det har sin naturliga förklaring, som också är ganska besvärlig. Det här är Coronaveckan som gått. Okej, okay, välkommen till en ny vecka och tredje tror jag veckan som jag spelar in det här på video och på ljud för er då som kanske inte orkar läsa eller vill läsa eller som vill ta till er av det här sammanfattningen på ett, ett nytt sätt. Jag har eh, nu fått en annan bakgrund där som jag har fått klagomål på att det var så stökigt i bakgrunden. Eventuellt så syns det en barnjacka där. Eh, men vi får se om det här duger då eh, för att nu kör vi i alla fall igång. Varje vecka så sammanfattar jag det viktigaste och största som hänt kring coronapandemin ur ett svenskt perspektiv. Och det här är vecka 36. 5846 har nu avlidit med covid-19 i Sverige. Det är en ökning med 11 dödsfall gentemot förra veckan. Men det är också en mindre ökning än vad det faktiskt var då förra veckan. Då var det 14 stycken som inrapporterades döda med covid-19. Underdödligheten ökar nu också i Sverige enligt SCB vilket är en följd av att många av de som dog i våras skulle nu egentligen ha dött rent statistiskt alltså. Läget i Sverige är nu också bättre än samtliga av de scenarier som Folkhälsomyndigheten la fram i somras. I det mildaste scenariot som man la fram då så skulle vi ha 23 covid-patienter på IVA denna vecka och 500 skulle ha dött från juli fram tills nu. Istället är det den här veckan totalt 13 inlagda på IVA och 100 som har dött från juli fram till nu. Anders Tegnell betonar att man tog fram det här som scenarier, inte prognoser, men att han och Folkhälsomyndigheten är överraskade av den snabba inbromsningen. Även om Covid-19 har bromsat i Sverige så verkar någonting annat ha fått fäste. För i veckan så meddelade Folkhälsomyndigheten att Sverige för första gången med råge passerat 100 000 tester på en vecka. Det här har ju varit ett mål sedan länge för Sverige att ha 100 000 tester per vecka men man har inte nått dit och när man väl har nått dit så har inte behovet funnits eller lusten eller vad det nu kan vara för någonting hos svenskarna funnits. Men nu då så nådde man det här och man slog med råge i målet också. 126 000 tester eh, togs alltså under veckan eh, som gått. Och det här har såklart att göra med att jobb och skolor dragit igång men också att Umeå gjort ett stort stort masstest, jag tror det var 10 000 tester som gjordes under veckan som gick. Men vi fick alltså en 48% ökning bara gentemot förra veckan som också var en rekordstor vecka i antal tester. Samtidigt fick vi en rekordlåg procentandel som testades positivt, bara 1,2% av de totalt 126 000 testerna testades positivt. Och det är också den lägsta noteringen sedan Sverige fick samhällsspridning av covid-19. Så vad beror det här på? Att det är så många, fler än någonsin, som vill testa sig men att det också är färre än någonsin, i alla fall sen pandemin startade, som faktiskt testar sig positivt? Kanske finns svaret i Folkhälsomyndighetens hälsorapport? Det är en rapport som egentligen är en panel kanske man kan säga. Under pandemin så har en webbpanel bestående av 4 500 svenskar varje vecka fått svara på frågor om deras hälsotillstånd, hur man mår. Under vecka 35, då den här första stora ökningen av tester kom, så visade undersökningen att 9% av svenskarna blivit sjuka i det som kallas akut luftvägsinfektion, vilket är läkarspråk för förkylning. Det vill säga att man har snuva, man har hosta, och man har halsont och nu vet sånt som hör till en förkylning. Och ökningen den är dramatisk. Mest är det barn som drabbats, där har ökningen gått från 7 till 19 procent. Men även bland vuxna är ökningen stor, från 3 till 7 procent som alltså uppger de här förkylningssymptomen. Så därför vallfärdar alltså svenskar till coronatestning just nu. Tillsammans med Folkhälsomyndighetens rekommendationer om att även barn nu ska få testas, det kom ju förra veckan, så har det här skapat ett enormt tryck på testningen. Många har vittnat också om att de inte har fått tid att testa sig, att det kanske dröjt till och med en vecka innan de har fått tid att testa sig för covid-19. Vilket i sin tur är ju allvarligt eftersom det är efter en vecka risk att inte upptäcka om man haft covid-19 eller inte. Och Dessutom så innebär de nya harmlösa förkylningsviruset en ökad kostnad för regionerna som nu får betala fler dyra tester för folk som tror att de har covid-19 när de då egentligen har någon förkylning. Men varför sprids då förkylningsvirus om vi nu jobbar hemifrån, är bra på att tvätta händerna, bra på att hålla distans? Och varför sprids inte covid-19 lika mycket? Eller mer? Ja, det undrar experterna också. Det har varit artiklar i veckan där experter har fått uttala sig om det. Och det korta svaret är egentligen att ja, de vet det inte. Det är väl uppenbarligen så att förkylningsviruset sprider sig bättre än vad covid-19 gör. Vetenskapsradion har också gjort en bra djupdykning i den här frågan där även regioner och myndigheter får förklara vad som händer och när vi kan väntas öka testkapaciteten. Och det kostas, korta svaret är, är egentligen snart. Regionerna behöver tid. Vår gäst är dr Anders Tegnell. Hej! Du är You are Du är arkitekten Sweden's very own, very specifika approach. Sveriges nya position med låg smitta och låg dödlighet i covid-19 gör att världen fortsätter att förundras och iaktta och skriva såklart väldigt mycket om oss. Men också agera. Grannlandet Finland har nu i veckan öppnat gränsen, det behövs ingen karantän om man ska åka som svensk till Finland längre. Och Samtidigt har Danmark nu flest nya smittade per capita i Norden. Det fick i sin tur Facebookanvändaren Jonas Ridel att föreslå att Sverige borde nu göra en tillbakakaka mot våra nordiska grannländer som ju har haft så många olika och hattiga restriktioner mot just Sverige i ett komiskt och ett, ja, ett kul inlägg på Facebook som fick otroligt stor spridning i veckan så pratar han om hur just vi, Sverige, borde göra detta. Förslaget till inreseregler till Sverige är att på måndagar jämna veckor få norrmän som kan bevisa att de bott i Trondheim i minst 40 år åka över gränsen för att handla om de kör Volvo och lovar att köpa falukorv. Tisdagar ojämn vecka får danskar från Ulstrup, Kungstrup och Vistrup åka till Norrköping för att se speedway under förutsättning att Indianerna har hemmamatch. Och på onsdagar, oavsett vecka, förutom onsdag, är på ett datum delbart med tre, får norrmän skrivna i Sörlandet, besöka Närke och göra precis vad de vill. Läs dock instruktionerna på swecovid.se innan resan ifall detta ändras till invånare i västerlandet. Notera att sidan för information kan ändras. Ja, och så fortsätter det så här hela veckans dagar eh, tills söndag. Och det är alltså eh, inte en passning med massa fakta utan en passning med humor till våra grannländer. Folkhälsomyndigheten avfärdade Myndigheten för samhällsskydd och beredskaps Detta framkommer i dokument som bloggaren Mats Engström begärt ut och som rapporterats av flera svenska medier den här veckan. Dokumenten visar hur MSB i februari skickade ut en slags enkät till myndigheter för att få en lägesbild inför en potentiell pandemi. Folkhälsomyndigheten svarade kort och till synes irriterat och på frågan om utmaningar så svarar de att lugna myndigheter att inte överreagera och som inte har kunskap samt hantera allmänheten som har oro eller sprider osanna uppgifter. Folkhälsomyndigheten svarade i veckan att de stod bakom uttalandet och att de till och med tog i i underkant i sitt svar till MSB. I veckan fick Folkhälsomyndigheten också kritik från statsvetaren Bo Rothstein som menade att det inflytande som myndigheten haft har varit historiskt och unikt. Jimmy Åkesson kom till partiledardebatten i veckan förkyld. Saken väckte stor uppmärksamhet i veckan eftersom han både snuvade och hostade under debatten. Det är särskilt bekant för Åkesson, vars parti Sverigedemokraterna är det enda som tyckte att svenskar borde ha munskydd för att stoppa spridning av smittan. Anders Tegnell deltog i veckan i ett videosänt seminarium med sin motsvarighet i USA, Dr. Anthony Fauci. De båda personerna är världens kanske mest kända epidemiologer, i alla fall stadsepidemiologer, efter det senaste halvåret och träffades här offentligt, om en digitalt, för första gången under pandemin. Under den efterföljande intervjun sa Tegnell att det enda han ångrar med Sveriges strategi är att vi inte tidigare lagrade med sjukvårdsmaterial, liksom lyckades skydda våra äldre bättre. I korthet från veckan som gått. Det svensk-brittiska läkemedelsbolaget AstraZeneca har pausat testerna av sin vaccinframställning. Detta efter att en av testpersonerna drabbats av en reaktion. Stoppet var en rutinåtgärd som måste vidtas vid en potentiellt oförklarad sjukdom menar bolaget i ett pressmeddelande. Och under helgen återupptogs testerna. Regionernas råd för personer som kan ha smittats av covid-19 skiljer sig kraftigt åt visar Sveriges Radios genomgång. I vissa regioner rekommenderas man undvika kontakter helt, något som andra inte ens nämner i sina råd. Nu efterlyses nationella riktlinjer. 70-plussare kan visst träffas inomhus menar nu Tegnell, trots att de är i riskgrupp. Så länge man håller avstånd och följer råden så är det okej. Okay. Tegnell menar att myndighetens råd tolkats för hårt och att nya rekommendationer kommer att komma. Sverige gör ett dödligt misstag som inte rekommenderar munskydd i kollektivtrafiken. Det menar fem ledande experter som Svenska Dagbladet talat med i veckan. Björn Olsen ångrar ingenting. Mannen bakom de 22 forskarna får ett fint personporträtt i Svenska Dagbladet i veckan där han alltså säger att han inte ångrar något men där hans spretiga uttalanden också får viss förklaring i detta personporträtt. Till sist, Jonas Kolting, Instagram-profil och eh, också en person som driver flera idrottsevenemang vägrar att följa myndigheternas råd. I ett, I ett 12 minuter långt tal på Instagram säger han att hans evenemang, Borås Swimrun, nu kommer genomföras även om det skulle vara i strid med myndigheternas beslut. Han menar att eventet är så coronasäkrat att det bara kan vara byråkrati som sätter stopp. Men Precis när vi skulle spela in det här så kom det en uppdatering. Under söndagskvällen så meddelade Jonas Colting att de trots allt ställer in, de har fått avslag och då också upptäckt att av juridiska och polisiära och försäkringsskäl kanske allra mest så går det inte att genomföra någon tävling. Det var allt från den här veckan. Tycker du att någonting saknas får du gärna höra av dig, skriva en kommentar eller skicka ett mail beroende på var du ser det här. Man kan ju alltså både titta och lyssna på det. Tycker du att det har varit bra, överväg att stötta på patreoncom emanuelkarlsten Det är det som gör att jag fortsätter och att jag både ser dig eller hör dig eller kanske tvärtom nästa vecka igen på återhörande.